kan Camille Pen väldigt många poäng direkt på serven som den finns på herrsidan. Så det här gäller att spela till sig poängen. Och då blir det alltid svårare att ta hem lite game. Ja, det där är roligt att se. Att hon vågar sig fram, kommer fram till nätet. Nej, det är synd när hon spelar till sig det fina läget. Det var... Ja, hon spelar till sig direkt. Ja, det där är hennes spel. Du stiger in i banan perfekt. Den lobben går långt bakom baslinjen. Han var intresserad att spela femsetsmatcher här. Och jag blev förvånad, precis som du Mats, att han spelade i Doha. Men han har ju kommit till Doha. Det kommer att gå ut, men hon tar den säkert för otäckare och drar till. Nej, ah, det är synd. Bra kämpa. Ja, bra gjort av Camille Pep. Men ni ser också att köra. Så där är jag. Jag tycker faktiskt att det lite för bra för Pam. Kommer lite. Ja, hon har tagit initiativet här och den. Ja, det är för långt! Ja, det var bra tänkt, men den korta bollen måste bli mycket... Ja, det är bra. På tal om damtennis. Innan man drar för taket här, det kommer att bli riktigt, riktigt varmt i Melbourne idag. Boll, så är det slut på poängen.
Ja, så där ja. Det är sånt jag trodde hon skulle göra hela tiden på Camille. Det är bra kämpat utav Camille. Men jag... Game. Då förstår ni att det är en match som inte har någon speciell hög klass. Ja, det är bra gjort att ta Sharapova. Ta den korta bollen. Jag trodde att den bollen skulle gå förbi. Skär bollen lagom hårt så att den ska lägga sig på andra sidan nätet. Nej. Det verkar vara den längsta. Men hon drar till den och hon vinner gamet till slut. Och äntligen. 6 i morgonbitten. Fått en jury. Okay. Bra game utav. Och där är det slut på första set. Ett set som inte kommer att gå till hävderna. 6-3 i första till Sharapova. Ja, hon backar tillbaka där och helt onödigt till det här på, va? Där fick hon bollen rakt i solen och en rikt. Ja, det är bara att dra ner skärmen lite. Ja, det är ett riktigt dåligt game utav Sharapova. Är det möjligtvis hettan som... ett tursam boll. Man ska försöka ta bollen alltid över näthöjd. Ja, det är bra! Vilken härlig liten halvvolley. Lång och ståtlig checken som kan serva så bra.
leder med 2-0 i set mot Lee ifrån Korea. Ja, det här är skickligt gjort. Får hon visa prov på vad hon kan. Ja, det där är bra. Där släpper hon inte ner bollen så långt. Och dessutom lägger hon den i fel hörn. Ja, det slår hon förklart. Går inte på den under med. Yes, även på den här banan. Nej, det är ytterligare en sån där forehand som hon inte går under på, utan trycker ner den i nätet. Ja då, det där är lite bättre. Det är så hon brukar spela. Ja, det är bra. Riktigt bra spelat. Bra djup på bollarna. Det spel, det är ingen vind, det är ingen sol som stör, utan det blir ett annat spel. Ja, det är borta solen rakt i ögonen och slänger upp bollen där. Ja, det är bra! Det är riktigt bra passerslag utav Camille Pär. Det är ordentligt. Men det är lite för dåliga första serv där. Nej då, den lyfter hon ut. Och hon hittar rätt. Och hon har Erik Bremont. Håller tummarna nu. Nu är det set boll. Och det är tredje set. Och det är Camille Bremont, mina damer och herrar, som tar hem andra setet. Och vi får ett sensationellt avgörande set. Camille Pä som leder 0-15. Nej då, den är ute, ja. Nej, den sitter på linjen. Ser lite bred. Ser lite i omklädningsrummet. Samlar ihop sig och funderar på vad hon gjorde.
Jag kan tänka mig att det kan gå riktigt fort det här tredje avgörande setet. Och hon bryter det blankt. Och det kan ja då, två gånger i samma hörn. Nej, men du har hela plan där, Camille. Jajamensan. Hon har ökat tempot. Har bara tappat en boll sen pausen. I've had some pretty tough ones here. Probably the most memorable was my loss to Serena a couple years ago. And I was having a few match points, and losing that, I felt like I played great tennis, and I felt like the match was, we played some high quality of tennis, and it was interesting because I was after you get a few match points and you lose the match, you're a little frustrated with yourself. You feel like you had, you're 1 point away from the match, but I went to Tokyo and I won a tier one. So it was a good experience here. But every year you experience matches. I mean, I've played a couple of matches in really, hot conditions, and came out with wins when I didn't think I was physically ready to do so. I remember one match against Kuznetsova, I think that was also 2 years ago. I do have good memories here, and hopefully better ones this year. Det har då heltidsanställda tränare som reser med sig, och men de har haft på prov ett antal tävlingar under i fjol. Ja, ni ser det. Det är de raka slagen som... Och den lyfter hon ut, och det är fjärde raka gamet i det tredje avgörande setet. Ja, det är enkelt för den lilla snabba fransyskan att hinna upp den bollen. Trängd som hon var ute i backhandshörnet. Oj då. Det var en riktigt bra andra serv. Camille Pär försökte springa runt och slå fåran, men hinner inte undan. Vunnit 4 poäng sedan 10 minuters pausen. Jajamensan. Bra, Camille. Stående fåran vinnare i matchen. Ja, det är bra. Förut Sharapova var långt utåt backen. Thank you.
Ja, det är bra gjort. Och hon tar det gamet också. Stark. Ja, det är synd. En riktigt bra fåran ut efter linjen där. Ja, den är för dålig den andra serven. Och det är där. Så där ja. Och gick den in så. Ja, det är bra gjort. Använder den farten hon, som hon får ifrån Sharapovas racket. Nej, den skär hon ut. En lite sen i träffen där. Och det är... Nej då. Ja då, 0-40. Men hon läste den serven rätt. Nej, den hinner hon inte med. Och den går ut. 0-40 har förvandlats till 40 lika. Jajamensan. Och publik. Och det försöker hon rädda sig med en hand. Slänger ut racketen i vänster hand. Och den är lång. Och där har Sharapova. Gameboll till 5 lika. Nej, den går långt ut. Ja, det kom in på banan någonting. Och då spelar man om poängen. I'm sorry, but this is just not right. Do you think she missed the ball because the drop ball, the ball drop? Ja, då. Hon är där på en gång. Hon läser spelet så fantastiskt. Ja, det är bättre, ja, för Sharapovas del. De raka bollarna. Och den går ut. Den går ut, mina damer och herrar. Och det är... Ja, då. Det är den raka. Ja, då. Den väntar hon inte ner. Utan dess går hon fram. Har fått behandling för värmesk.
kan jag tänka mig. Och så där kommer hon säkert att spela. Kommer att gå på bollen. Ja, det är fräckt spelat, men det, den här gången går den korta bollen hem. Ja, det är bra. Bra längd på den första fåranen. Har varit där tidigare, haft matchbollar till och med, två stycken. Och har hon matchboll nummer tre då? Och så försvann den matchbollen också. Och så missar hon den. Men vad snabb hon är fortfarande, Camille Päder ute. Jajamensan, hon klarar sig ur den situationen också. Och ett riktigt dubbelfel. Och där tar hon gamet och... Ja då. Det tar de bara två steg in och drar till. Får gå på lite. Och den är långt ute. Ja, den är bra. Den rycker hon till lite extra på. Går in på bollen. Tar... Ja, då. Riktigt bra. Och det är ett dubbelfel. Hon såg i ögonvrån att Karapova... Ja, då, två raka bollar sätter punkt på det gamet. Och det är 8-7 för på andra serven. Och stör helt enkelt Per att... Och 0-30. Och nu är kvar. Nej, hon går in. Och där tar matchen slut. Hoppet om en sensationell vinst för Pär tog därmed slut. Hon hade en liten chans. Men vilken kämpamatch hon gör, den lilla fransyskan. En tväran hög, 1,62 mot Maria Sharapova. Räcker inte till i slutskedet. Serven blir hennes dagkås här. Och Maria Sharapova är nog oerhört nöjd att ha kommit igenom den här persen. Vinner 6-3, 4-6, 9-7. Ja, det var nog lite onödigt tycker jag för Sharapova att
släppa in Australian Open. Park, we have turned on a hot one for you today. Yeah, you're not kidding. Are you okay? I don't know. In the middle of the second set, I started getting like a little pinch in my stomach and just started increasing as the match went on, and I wasn't really sure if it was cramps or what, because I was drinking a lot of water and Gatorade, and I wasn't sure, so I finally decided to call the trainer because it was just coming on and on at just at different points, and I didn't know if it was serious. So but this was one of the toughest matches probably played. It's definitely not the best tennis that I'll ever play, but I only hope to improve here, and most importantly, I'm looking forward to recovering, and and hopefully I'll be ready. Well, you showed a lot of heart out there toughing out, and we won't keep you out here any longer. Thanks for speaking with us. Thank you.